33号好一点。昨天在找了，我都不知道我是在什么地方的，醒了以后，我半天我不知道我在哪。气死了。这是几个？3 var det Jonas Bögren, assisterad av Martin Tullanko. Fyra gjorde Joakim Brydolf, assisterad av Glenn Gotelvik och Jack Karlsson. Thank you.
我很少按个气啊，我说给你看清楚。上了吗？又上了。咋回事？你这么管用，确实也不错。到底几包？他的刚才打掉了。
Thank you.
再碰一下，这个很多训练选手的。
Vi korrigerar klockan. Vi har skrivit upp 14.11, så 9 sekunder tror vi. 7 tar vi. Okay. 14.11 fick vi nu. Så 9 sekunder håller vi klockan. Just det.这一下子就咋回事？重新调时间。还有没有时间？几点需要出发？Jag är ledsen för strulet. Vi ser på displayen det vi vill, det vi inte ser på tavlan. Alltså. Vi håller på en stund. Lite. Vi har en utvisning kvar att skriva upp där också. Det trodde ni inte. Så är Glenn Guttenrik som sitter 2 minuter för haknet. Tiden var 14 minuter.
家了。安吉拉·费特里奇。Står 2 minuter av tredje perioden. Assisterad av Filip Ljusström. Och sen har vi Ludvig Nätterud också. Thank you.
Ja, Värmdö tackar Almtuna för besöket. Matchen slutar i 2-4 som ni ser skotten i tredje perioden. Värmdö 6 och Almtuna 26 ger skotten 19-71. Tack för idag. Trevlig lördag kväll.